Det är dags för ett live-event i Jailbreak. Som ni kan se där uppe så är det en timer nu. 4 dagar, 0 timmar, 35 minuter och 2 sekunder. Så är det dags för ett live-event här i Jailbreak. Detta live-event kommer att vara lördag den 20 april 19.00 svensk tid. Och då kommer jag att gå live. Så glöm inte bort, streamen kommer att starta 18.50. Så kika in på kanalen då, kring strax före 7. Det är 10 minuter innan live-eventet börjar. Så jag hoppas att ni kikar förbi. Det kommer säkert hända väldigt mycket nya roliga saker. Vi kommer kanske få en revamp av kartan. Vi kommer kanske få nytt rån. Så jag hoppas verkligen att ni vill kika in.